Nu, Erik Dahlberg, är det din tur. 24 år från Stockholm och familjen har växlat ut Eriks flagga. Den här killen är ju ett monster. Han har en ohygglig överkropp och så satsar han på att slå rekord i The Human Flag, alltså när man hänger vågrätt. Världsrekordet där lär ligga på 1,07 och jag har hört att Erik är mycket nära. Erik Dahlberg i banan nu. Och där startar vi klockan för honom. Ja, han safear här. Han tar det nästan löjligt lugnt. Ja, kör katttekniken precis som Stefan gjorde. Men den tar nog igenom femsteget. Och dags för galgfärd. Det här ska väl inte vara några problem för en kille som kan göra The Human Flag, va? Nej, då vinkelpass. Han släpper ju inte, Mårten. Han missar stoppet. Det gäller att han jobbar upp fart här så att han kan kasta sig upp. Nej, det här kommer inte gå. Varför kommer det inte gå? Det är kört. Det är helt omöjligt att få momentum när man hamnar här. Helt kört. Ja, det ser faktiskt inte bättre ut. Det ser ut som att han hänger där på tork lite grann. Och där bestämmer han sig för att han ska bli blöt igen. Ja, Erik misslyckas kapitalt. Överraskande för att använda en underdrift.